Nu spelar jag in menar jag. Gör du? Ja, jag råkade missa lite. Men jag fick med slutet. Ja, vad var det? Nu ser man lampan springa fram. Ja, Ser du han? jag ser ifall jag kan ha zoom. Men finns det zoom på den här ens? Det tror jag nog inte. Lampan, eller? Jag filmar. Fast det ser inte. Nej, nu. Där ser man. Och där springer han. Det ryker lite. Snart nu. De blir blåa, de gulliga. Ja, jag vet. Nästan allting blir blått här i. Den var fin. Den var bra att filma med. Något större. Ja, men bra. Säger de. Ja, där kommer lampgubben. En tårta tror jag. Jag gillar inte riktigt tårtor för det välte en gång när vi var hos Emma då. Emma då? Ja, den var där och firade nu. Då var en tårta som välte. Kommer du inte ihåg det? Nej. Jag kommer det snart. Där Den är ryker det. lite större, han springer nu. Och det filmar de kommer upp i lådan lite. Det är så. Den var fin. Jäkla batteri tar skitmycket på detta. Eller starta. Springer lampan och 3, 2, 1. Fick du med den, Mats? Japp. Fick du med den? Japp. Den fick jag också. Satan. Satan. Man ser ju ändå liksom. Ja. Blött var det. Ja. Ja. 199 kronor. Oj, sådana jättestora 8 stånd. Satan.
jäklar. Den välte. Jag har inte en, tror jag. Någonting. Han springer och han släcker lampan. Och De var fina. De är helt blåa. Oh, fick du med det? Jag tror det. Det. Jag menar de som liksom... De som bara... De är den. Den fick jag med. Och den. Och den. Ja, jag får med detta då. Som så här effekter vid sidan om samtidigt som man har ett jävla monster igång. Ja, någonting. Ingen lampgubben. Den fick jag med. Va? Båtan. Ja. Eller en kamera på en sån pinne som flyger upp i luften. Och kameran håller. Jag tycker de är låga. Ja, de flyger inte så högt. Han släcker lampan. Helvete. Tände han, Ola? Ja. Sprang han iväg? Han har sprungit. Vi ska kolla lite bakåt. Man bara ser lyset. Jäklar. Nej, Nej, de... de här är blåa i min kamera. De här är blåa i min kamera. Ja. Den var då. Kolla här. De flyger inte så högt. Nej.
lägger mig ner på marken. Nej Jola, då blir du fan sprängd. Vad tills du hinner inte att springa. Nej. Ja, det vet jag skulle upp. Jag skulle upp så här, kolla. Kan det inte komma en blå sladd så att de tänder på med el, en sån här dynamitgrej bara. Ja, en sån. De är coola. Ni har inte köpt en sån någon gång va? Nej. A4. Pappa lägger inte pengar på raketer. Synd att de bara smälter. Dåliga färger. Eller inga färger. Blir det i kameran eller? Nej. Eller alltså Kolla. inte i kameran. Guldigt och blått är de lättaste färgerna att göra. Ja. Och då har de hela tiden och grönt också. Jag börjar få ont i armen. Och det... Fick du inte med dig nere vid tårtan? Nej. Det är assnyggt när de åker upp där nere. Skjutbussen. Ska du ta den eller? Den var fin. Det missar jag att filma. Ja men vad fan Mattis. Nu är jag beredd här. Den var liksom såg den på verkligheten då? Ja, lite. Alltså man bara känner i kroppen bara boom. Den. Och den var snygg. De blir snyggare i verkligheten. Ja. Det är därför jag vill filma. Och du kollar ju i den kameran hela tiden. Inte nu. Inte på finalen. Så smällde fast det vet så mycket precis överallt. Ja. Den var fin. Jag såg den. Alltså det är såna här. Såna som kommer nu. Fick du med då? Japp. Det var snyggt.